Uppgift nummer 10. Funktionen f av x. Ska vi titta på. Är lika med. 2. E upphöjt till 3x. Subtraherar med 12x. Vi skulle räkna i a. F prim 0. Då behöver vi först f prim x. Så har vi 2 multiplicerat med 3. E upphöjt till 3x. Subtraherar med 12. Och då har vi 6 multiplicerat med e upphöjt till 3 multiplicerat med 0. Subtraherar med 12. Och den här är 1. Så får vi negativ 6. Har vi b. F prim av x är lika med 0. Det är den som vi skulle räkna också. Så vi kan ta den här. Så har vi 6 e upphöjt till 3x. Minus 12 är lika med 0. Så har vi. Om vi adderar båda led med 12. Det är 0. Så har vi 6 e upphöjt till 3x. Är lika med 12. Dividerar båda led med 6. Så får vi e upphöjt till 3x. Är lika med 2. För att få bort x där i potensen då. Så tar vi ln av båda led. Så har vi. Och sen den här 3x skulle gå ner. Så har vi 3x. Ln av e är lika med ln av 2. Och den här är 1. Så har vi 3x är lika med ln av 2. Dividerar båda led med 3. Så x är lika med ln av 2 dividerat med 3. Så.